Nya Scenic är den första bilen från Renault som har ett hybridsystem. Det kallas Hybrid Assist och kombineras med en Energy DCI 110-motor och har en sexväxlad manuell växellåda. En elmotor hjälper förbränningsmotorn vid start, vilket ger bättre acceleration och vridmoment vid låga motorvarvtal. Det fristående batteriet laddas upp under retardation och bromsning. Systemet ger ökad körglädje med snabbare, smidigare återstart med hjälp av stopp-start-systemet. Hybrid Assist sparar mycket bränsle